prata om. Nej, vad fan, det är något mystiskt. Jag måste skriva det. Nu vill vi komma fram. Vilken jävla live du har. Oh, gracias. Nu skrev han igen. Men jävla vad rosor du får. Köp korv. Tack. Allsbandet är ifrån Spanien. Du jobbar och säger det, så jag gör många poddar, jag vet.
Vart ska ni? Stockholm. Vad är Nisse som är nu? Nu ska jag bara ta bort den här, inaktivera. Nej, vad fan dansar för? Dans. Men, vi ska till Stockholm. Vad där. Tack för rosor. Nej, ja, det var inte ens rosor. Tack för dina rosor. Thank you.
Sono scritto che stavano a costruire qui.